Maria, du landade i Sverige igår eftermiddag och har varit hemma i en dag ungefär. Vad har du för tankar så här direkt efter resan? Ja, det första jag kände var att jag ville åka ner igen direkt. Det känns konstigt att vara här i vår vardag med våra vardagsproblem som också kan vara viktiga såklart. Men det känns som att man gör mycket mer nytta där på plats och det är så många människor som behöver ens hjälp. Så att första känslan är att jag vill åka tillbaka så fort som möjligt. Kommer du att göra det? Det är nog en förhandlingsfråga med min familj. Jag vet inte, men om mitt jobb såklart, om det är möjligt. Men åka ner över en helg skulle jag absolut kunna tänka mig att göra. Det är svårt att smälta alla intryck och allt som har hänt. Så att jag tror att just nu känns det som att det bästa vore att få åka tillbaka och på något vis jobba vidare. För det är det enda som kan göra att man får någon form av sinnesro, tror jag. Var det som du förväntade dig där nere eller möttes du av något annat? Jag hade inte så mycket förväntningar. Jag hade försökt tänka att det skulle vara en kaotisk situation. Däremot så upptäckte jag att det var fler barn på plats än vad jag trodde. Och det var tuffare än vad jag hade väntat mig. Med barnen som går runt och äter i sopkorgar och inte har tillgång till toaletter och duschar och smutsiga kläder och inte tillräckligt med mat. Ja, den liksom omsorg, eller saknaden av omsorg, den var tuffare än vad jag hade väntat mig, speciellt bland barnen. Vad ska du göra nu? Nu har jag ett uppdrag som jag måste slutföra fortast möjligt. Det var ju så att när vi var på ön så, om det var andra eller tredje dagen, andra tror jag, så träffade vi en familj som vi hjälpte som vars ena son hade leukemi. Som också ni har skrivit om på Arbetarbladet i någon av era inlägg. Och han befinner sig just nu i Aten. Vi har pratat med pappan på plats idag på lunchen. Vi ska starta en insamling till här nu, eller jag ska starta en insamling för att hjälpa dem på plats i Aten. Det är alldeles för farligt för dem just nu att åka vidare. Dels på grund av situationen i Europa. De vill till Tyskland eller till Sverige. Men också på grund av sonens då, leukemi. Så att jag kommer att boka ett hotell till dem nu för en vecka framåt tills det har lugnat sig lite. Och sen kommer jag att starta en insamling igen bland mina vänner och bekanta för att kunna finansiera hans sjukhusvård på plats och deras uppehåll på plats då. Så du fortsätter att hjälpa flyktingarna härifrån på hemmaplan? Ja, så kanske man kan se det. Jag tänker bara att jag måste slutföra det uppdraget. Jag kan inte sova gott om nätterna annars, tror jag, utan jag måste hjälpa den här pojken. Hade det varit mitt barn som hade leukemi så hade jag uppskattat all hjälp jag bara kunde få.